Hej, jag heter Johan Hedberg och jag, jag jobbar med YouTube sedan eh, fyra år tillbaka ganska exakt. Eh, jag är från början, jättebra pausad bild också på mig. Eh, från början så är jag PR-konsult, och jag har jobbat med kommunikation och media sedan, eh, sedan den dagen jag insåg att nationalekonomistudier och jag var inte riktigt helt kompatibla med varandra. Jag tillhör en av de få som har läst ett år på Uppsala universitet och inte tagit några som helst poäng. Under den period så hade CSN en piltavla med mitt ansikte på. Jag har aldrig hört någon skratta så hjärtligt som jag kom upp dit. På den tiden man fortfarande fick träffa folk och ville ha mera pengar. Jag, sen har jag skrivit om mat. Det är ganska exakt tio år sedan så flyttade vi och jag äm, tappade bort en sån här anteckningsbok med recept i. Och du vet ju hur frustrerad man blir när man tappar bort det där och insåg att jag måste spara det här någon annanstans. Ja, då fanns ju inte Evernote, Google Docs var, liksom, äm, det, det, det var helt värdelöst på den tiden. Så då startade man en blogg. Jävligt häftigt. Och det var inte en modeblogg som ni förstår ganska snabbt, utan det var ju då också om mat. Och det var ju framförallt att jag skulle läsa det, men ju fler som kom in och hittade den där, desto roligare det var det. Och desto mer skrev jag, desto högre upp kom man liksom i söket och sådär. Och den där hade jag väl parallellt som en liten hobby, medan jag jobbade på lite PR-byråer och hade lite egen verksamhet och sådär. Och sen för ganska exakt fem år sedan, så sa min fru till mig att ja, jag var less på att jobba med, med det jag höll på med då och jag hade gått runt och gnällt om att ja, jag borde ha blivit kock istället, jag borde ha hållit på med mat och så där. Och så sa min fru det att ja, men det är väl ingen idé att du går runt och blir bitter. Kan inte du liksom se upp dig då? Och så, så tar du ett år på dig. Du får ett år på dig att bevisa att du får det här att funka. Um, vi lever på min lön så länge. Jag menar, hon är ju lärare, så pengar, det finns det ju i överflöd. <laughs> yep. um, så här, halvpopulärt skämt här hemma fortfarande. Um, men och då så, så skrev jag, fortsatte jag med bloggen, gjorde en del samarbete med företag och skrev lite recept till mattidningar och sådana saker. Och Det gick att hanka sig fram på. Sen, men Under den här tiden som jag hade jobbat på PR-byrå, då var vi ute och pratade om, ni vet det som vi snackade om för sju, åtta år sedan, hur vi går ifrån en så här linjär till en on-demand mediekonsumtion. Och då såg vi ju tecken och tendenser på det. Men, det var, men för fyra år sedan, då stod vi mitt uppe i det. Och Då träffade jag ett företag som heter United Screens som sa det att du, äm, du borde starta en matkanal, Liksom en YouTube-kanal om mat. Å ena sidan, jag är ju narcissist då, så att det, och man bara ja, det borde jag verkligen göra. Tänk att få stå framför en kamera, jag. Liksom. Det, det finns en film som heter Julian and Julia som handlar om en tjej som lagar alla Julia Childs recept. Nästan lika vacker film som Love actually, men vi brukar se den här också varje jul. Ehm, och Då frågar hennes sambo henne, men hur kommer det sig att du håller på med det här? Hon bara, because it's me, me, me day, every day. Det är klart, det tilltalar ju mig enormt. Samtidigt är jag ju numera plus 40. Inte det kanske vad man ser som den typiska Youtube-kreatören. När man ställer sig framför kameran så blir också frågan, jag kanske är helt färglös? Jag kanske är världens tråkigaste människa? Förstår vilken, vilken krasch det skulle bli om man inser det. Men jag startade den här kanalen och tänkte att ja, det må bära eller brista. Och det, det gick ganska bra. Jag kunde korspollinera men Facebook sida hade jag sedan tidigare. Och, Lyckades liksom försöka klura ut också lite i den vevan vad som fick bra spridning utan att bli clickbaitigt men att liksom göra sånt som jag visste att det kunde snappas upp av andra som var feber och Expressen och så där. <laughs> Ursäkta. Um, för, ja, det är för, för tre och ett halvt år sedan ungefär så då slutade jag göra något annat. Jag sa nej till alla andra uppdrag utom en del sådana här talagrejer som är väldigt roliga och fokuserade bara på Youtube-kanalen och idag har jag 241 526 prenumeranter ungefär. Ehm. <laughs> och ehm, jag har producerat någonstans runt 1200 videos. Jag försöker lägga ut fem videos ehm, i veckan. Ehm, nu ska inte det här bli någon form av case study över min Youtube-kanal, utan det vi ska prata om är det faktum att, ehm, ehm, att vi började göra videos med partiledarna. Och skälet var så här att jag tycker att Alltså, jag har en före detta kollega som heter Miriam och hon skrev en gång, för hon jobbade eh, i riksdagen, att så här, jag vaknade i morse överlycklig över att få tjäna folket. Och det är så vackert. Vet, de som är våra folkvalda, de är ju liksom där för att tjäna folket. Eh, samtidigt så sprider det sig liksom någon form av vind, jag ska inte säga politikerfrakt, men det finns en så här, det spelar ingen roll om man går och röstar, för det påverkar ändå inte. Och det här är ju, vår, att gå och rösta är vår demokratiska skyldighet. Vi har en sak vi ska göra vart fjärde år det är att få arslet ur vagnen och gå och rösta. Och jag tror inte att jag har någon form av så här superavgörande liksom, möjligheter, men jag kan i alla fall få fler att tycka att det är lite spännande att gå iväg och rösta. Så hela mitt mål, det var så här, okej, okay, Få hit någon politiker, gör det lite häftigt med politik. Redan där är ju en enorm utmaning. Higgsbosonen, det är ju ingenting mot att så här få ungdomar att tycka att det är coolt med politik. Men det som hade stört mig lite, det var det att media var väldigt mycket så här. Gillar du dill? Nej, jag gillar persilja. Ja du, du är alltså en dillhatare. Ja, men jag, jag gillar persilja mer ett missförstånd konstant i alla debatter som gjorde mig så sjukt frustrerad. Och de fick aldrig riktigt prata till punkt. Alltså, oavsett vilket parti du tillhör så tror jag att du gör det du gör. Du offrar i många fall hela din ungdom i liksom, ungdomsförbund, på låg nivå, kommunal nivå för att en dag få komma upp och göra landet lite bättre. Sen har man alla, alla har helt olika liksom, synsätt på hur man gör landet bättre. Men, det är det som driver dem, och det här måste man kunna få ut. Så då började Jag jag skrev ett indignerat Facebookinlägg om 12 reglerna som skulle förändras så kom i kontakt med Annie Lööf. och Hon sa kom hit skulle lunch hit och så lunch. Vi lunch och så sa Men kan inte du komma till provköket. Jag håller till i Uppsala och har en studio och ett provkök där. Så lagar vi mat och pratar politik. Och hon sa ja. Och Det är ju skitcoolt, för där någonstans börjar då Um, och så hon kom över, vi gjorde, um, spelade in under två timmar, det var tre eller fyra videos um, som gick ut. Så här ser det ut, det är det som är så härligt med det här, att man kan se allting i efterhand. Um, vi lagade köttfärssås. Um, och uh, här måste man ju också välja, vilken rätt lagar man? Det är ju otroligt infekterat att göra fel. Eh, det bör gärna, gärna vara en svensk husmanskost med närproducerade varor. Lagom mängd kött. I hennes fall så finns det ju förstås ett behov att påpeka att det är svenskt kött och allt sånt där. Ja. Jag, jag var ju ganska nojig när jag gjorde den här därför att man vet inte riktigt heller hur folk reagerar. Kommer det bli massa hat? Kommer folk att missförstå mig flit? Och så där? Man fick göra några snack innan om att så här, bete som folk i, i chatten. 3,4 tusen tumme upp. en ,1 tusen tumme ner. Det är ganska, ganska okej. Okay. ett okej okay resultat. så. Trodde ni skulle göra lövbiff var det någon som kommenterade. Det är ju väldigt roligt. Det man bör nämna här det är att min huvudmålgrupp, de är 18 till 34 år. Många ser idag Youtube fortfarande som en väldigt väldigt ung plattform, det är det, kontra annan media, absolut. Men det man ska tänka på är att vi har länge matats, eller Youtube har länge matats med väldigt ungt material. Framförallt i Sverige, där det är väldigt många som vill bli Youtubers och som gör sånt som man tror blir liksom trendigt. Pranks, slime-grejer och ja, sådana saker som ungar gillar att titta på. Men ju mer äldre kreatörer det kommer, desto äldre blir innehållet. Och precis som när Facebook började bli stort så här, vet, vad då, 2007. Är sjuk, det är helt sjukt. Ja. Men då var det ju så här att barnen tog bilder på någon semester. Föräldrarna såg det eller vad så här. Vad, har ni lagt tag i bilder på semestern? De ligger på Facebook. Och helvete sa föräldrarna. De var tvungna att skapa ett Facebook-konto. Samma sak är det nu. Barnen går och hämtar sina föräldrar och säger så här, Pappa, kan inte du göra sån här B&A-sås som den här 42-åriga gubben från Uppsala har gjort? Jaha, vad är det för någonting? Och sen så började de kolla på Youtube och bli fast. Då. Det är så de hamnar där. De här filmerna har stanna på. Ja. De här filmerna var precis likadana. Huvud, eh, huvudandelen av tittarna var 18 till 34 år. Och det som de kommenterade väldigt mycket... Eh, jag delar inte Jimmy Åkessons åsikter, men jag hade älskat att kunna få chansen att ha en seriös diskussion med honom. Självklart så är det ett antal som skriver shots, jag vet så, här. nu sympatiserar jag inte med SD, men de har väldigt mycket bra åsikter. Man bara, ja, okej, okay, du, du sympatiserar med dem, men det är fult att erkänna det. Men det som hände var ju att helt plötsligt så började det i kommentarsfältet dyka upp en massa så här unga, som jag kunde se var väldigt unga, som varit engagerade. Och så många som skrev liksom att jag kommer gå och rösta och nu liksom tycker jag att det här är lite spännande. Och det var ju den största vinsten. Jag en gång fick ett mejl från en kille som skrev Hej, Jag hejar är 13 år och aldrig någonsin stått i köket, men ikväll slog jag en bearnaisesås till mina föräldrar. Alltså, du vet, man bara... Så fint. Och det är samma sak här. I år ska rösta för första gången. Jag har aldrig tyckt det varit intressant tidigare, men nu tycker jag att det finns något skäl att lyssna på det här. Och sen efter Annie Lööf då dyker frågan upp. då Okej, okay, vem tar vi härnäst? Ja, och då måste man ju så här, Det här är ju det klassiska eh, slagfältet kring liksom, hur, hur hög status har det olika. Eh, Sverigedemokraterna hörde av sig direkt, direkt efter Annie ”Hej, kan Jimmy komma och laga mat?” Man bara... Det är ju ett jävla getingbo. Va? Vi, om vi kan vara lite förtroliga med varandra här så är det ju så här att den är jättesvår. Jag var ju sjukt skeptisk till det. Jag, min familj är liksom sammansatt på ett sånt vis att det vore inte jättebra om SD fick majoritet. Och jag jag liksom tycker att det är jobbigt att ta i den här bollen. Det blir krishantering från dag ett. Så det första jag fick göra var att höra av mig till, till Vänsterpartiet. Hej, skulle Jonas Sjöstedt vilja komma? Ja visst absolut. Han kom. Det här är också väldigt, väldigt roligt och en liten så här detalj i sammanhanget att Annie Lööf kom med bil. En, en ganska loj eh, vakt som var med. Han hade inte jättemycket problem. Han satt och spelade mobilspel i soffan. Jonas Sjöstedt kom, tog tåget till Uppsala, promenerade upp med en pressekreterare. Inga problem. Eh, det var lite varierat så där. Eh, Ebba Busch Thor kom på vägen hem från jobbet förbi, liksom själv med, med en pressis. Eh, och när eh, Åkesson kom, då stannade de med en bil utanför. Två vakter som säkrade byggnaden först, kliver in, säkrar rummet där inne och sen leder de in honom. Sen så satt de och käkade japanska nudlar efter en halvtimme när de visste att det var lugnt. Liksom. Men väldigt intressant att se skillnaden i liksom beredskapsnivå. När Jonas Sjöstedt hade varit där då de, hörde, hörde KD av sig, eh, ville också komma på besök, inga problem. Och sen då så tyckte vi att nu kunde det vara liksom, hade vi balanserat upp för att visa att det här inte var liksom bara ett högerfäste utan att försöka ge en ganska neutral bild. Så tog vi dit Jimmy Åkesson. Och Det som fascinerade mig extremt mycket var ju det att medan de andra första filmerna kanske hade 150 000 visningar så har han 387 000 visningar. Och det visar ju lite på det vi såg, liksom att SD har väldigt högt engagemang. Och det som jag reagerade väldigt mycket på var att många av kommentarerna är ju att man är... Det är unga som... Eh, som, jag menar, Shutulo, Någon jäkla youtuber råkar vara mer proffs än 95% av SVTs anställda. Det stämmer ju inte, alla vet ju det. SVTs anställda är ju fantastiska, jag älskar public service, nästan mer än mina egna barn. Men... <coughs> den som berättar det här för min fru. Den, ja. eh, men det här... Det är så typiskt. När jag var ung då surfade man på BBS, man läste eh, anarkistens handbok, terroristens handbok, tyckte det var lite så här fräckt med recept på rökbomber. Nu tycker man att det är lite fräckt att heja på SD. Och vad, än, vad, ännu värre nu, ja, men vad, vad som är jobbigt, det är också att det är jättemånga, och jag har raderat en hel del sådana kommentarer som var så här, när kommer NMR? Du vet, som folk... De är ju nazister, alltså på riktigt. Det var liksom en av de stora uppvaknandena, att i en väldigt ung publik så är det liksom lite fräckt med nazister. Det är så här, det har gått, det har, den biten har gått så pass långt. De tycker att det är lite, eh, vad ska man säga, ja men det är lite, lite fräckt. Va? Så, eh, men generellt så var det väldigt mycket kommentarer, väldigt mycket unga tittare som engagerade sig i de här och som sen, sen önskade att det skulle komma Eh, fler besök. Sen tog vi dit eh, eh, Ulf Kristersson och sen <hör> en och en halv vecka innan valet så pratade vi med, med Socialdemokraterna och frågade om Löfven var sugen på att komma förbi. Det var lite dålig timing tydligen för han var upptagen med annat. <hör> du, eh, svaret som kom, och det är jättedåligt, vi borde hört av oss tidigare men det var verkligen så hektiskt. Men eh, deras reaktion var, du får ursäkta men vi har en valrörelse just nu om du har missat. Och Då svarade jag att ja, den pågår ju även här, men jag förstod att vi var ganska rökta. Eh, har det här påverkat valet på något sätt? Eh, ytterst tveksamt. Vad har det lett till då? Ja, eh, jag skulle tro att det, det leder till är att det kan ha varit ett antal till som har gått till valurnorna därför att jag har tagit partiledarna till deras plattform. Det här är tittare som aldrig skulle titta på Agenda. De skulle inte kolla på debatterna på på SVT, tyvärr, hur häftiga de än är, men, men det kanske inte jag heller tyckte när jag var 20. När jag var ung då fanns det inte de här eh, möjligheterna för mig att ta del av valinformation och det fanns det ingenting som var riktat emot förstagångsväljare förutom några engagerade människor i gymnasiet liksom, som, stod och, som, som var väldigt duktiga på det de gjorde. Eh, jag, jag, det skulle vara kul någon gång att, att mäta och se liksom, hur många första väljare som har sett det här och som har gått och faktiskt röstat, oavsett vad de har röstat på. Jag tror heller inte att jag har omvänt någon, jag tror inte att jag har liksom påverkat någon i någon viss riktning. Däremot så, så tror jag att det här skapar ett intresse och jag tror att vi kommer att få se mycket, mycket mer av det. En, en väldigt viktig sak i hela den här hanteringen var också att inte göra det här till en Youtube-grej. Vi gör lite schyssta pranks ihop eller vi så här, gör någonting crazy för att det är Youtube. Utan att vi har ett snack om politik, om hur de vill för, förändra och förbättra landet. Och sen har det ju skilts jättemycket åt. Jag menar, det är ju de här... Jag... jag, jag jag röstar på Moderaterna. Jag har alltid gjort det. I år var jag osäker. Och jag var väldigt tydlig i de här filmerna med att jag, jag är liksom egenföretagare. Jag kommer från en familj med en centerpartist och en folkpartist. Och I år var jag liksom osäker på hur jag skulle placera mina röster. Men jag har inget skäl att dölja det. Men det som är, är väl att det har varit ganska svårt också att balansera de frågor som man har haft i partiledarna att liksom lyfta deras politik. Jag menar när Jonas Sjöstedt säger saker som är verkligen djupt förankrat i vänstern som jag är så, här, man kan inte mena det här. Så står jag samtidigt och tänker såhär, men han är en ganska varm och skön människa ändå alltså. För det är ju det som är det jävliga. När man står och pratar med honom så tänker man såhär, alltså, han har ju helt rätt. Och så, vad det jag tänker? Va? Så, för att de, är liksom, de, de har ju verkligen en drivkraft av att förbättra landet. Eh, ni får jättegärna avbryta med några frågor om ni har. Jag ska ju prata till fem, va? visst är det så? <laughs> Ser några <den> nervösa leenden. <laughs> um, hur, hur går det här materialet kontra allt annat? De här filmerna har gått, eh, ja, det är bland mina mest sedda filmer. Eh, I normala fall så ligger jag någonstans mellan 20 och 40 000 på en, en, i visningar eh, på en video. Eh, de här ligger på... Ja, det de första avsnittet går alltid bäst. Eh, för då är det någon ny, lite spännande. Ulf Kristersson. Kommer till provköket. Så här i spurten av valrörelsen så kan kommer Moderaterna... Ja, det där kan ju vara lite frustrerande. Jag fattade peaken. Börja skära nån för Det där kan man ju tycka att vissa... Det vi har ju varit väldigt mycket prat om att, att rent statistiskt så går ju Sverige fantastiskt bra. Yes. Vi har, en, vi har ett näringsliv som går bra. Vi, ja. eh, ser... Det är väldigt roligt också när man har Ebba Bors Thor där. Och hon säger så är det något gott. Och Så stannar upp och så säger, hon så här, jag får säga så. Man bara, ja. <laughs> Jättekul. Eh, eh, om man tittar på de här så går de, ja, men ni ser Ulf Kristersson del 1, 65 000 visningar. Och självklart så när man kommer till del 3 så häng, får man inte med sig allihopa dit. Regering, här har inte vi det. 28 000 visningar ner på normal nivå igen. Om man däremot tittar på om eh, man däremot tittar på till exempel Jimmie Åkesson då, så har hans första video 387 000 visningar och den tredje videon har... Hej och välkommen tillbaka till... just eh, 85 000 visningar. Det var, det var inte minst Ska vi se. Det Jag slutade lyssna och tänkte bara, det har han gjort förut. det var snyggt. Men du, vi tar och rullar de här så steker de, så steker de lite smör. Va, eller? Mm, mm. Eh, vill du ha handskar? Ja. Du, du får göra precis som du vill. Ja, men då kör vi utan. Ett ja. tips kan vara att man sköljer händerna i lite kallt vatten mm. och så rullar man dem. Mm. För då kladdar, kladdar det inte fast då mycket. Och sen, <laughs> och sen, så mycket. Förstår ni hur svårt det är att välja ut vilket recept man ska laga mat när vi är med? Och Han vill ändå ha brun sås. Det är ju, det är ju jätteroligt. Ja. Ja, det är, ni får skatta, det är okej. Okay. Uh, uh. eh, men, men, eh, men det är också så här att det är häftigt därför att de här kommer hit och är vana vid att konstant få skit, att behöva hamna i försvarsposition. Och i hans fall så var han ju superstiff i början. När han märker att han liksom inte ska bli utsatt för ett liksom frontalangrepp så slappnar han av och börjar liksom prata. Och det där är extremt fascinerande. Vad är framtiden för det här då? Ja, jag tror att till exempel till, Förhoppningsvis till EU-valet, men förmodligen till nästa val, det vi ska ha om fyra månader. Eller vad blir det, då kommer vi förhoppningsvis att se ett ännu större engagemang. Jag skulle jättegärna se att man gör med yngre kreatörer, sådana som liksom går hem ännu mera hos första gångsväljare, sådana här liknande saker, där det inte blir plojigt utan där det blir liksom seriös politik, men det blir på plattformens... Liksom, vad ska man säga? Plattformens villkor, lite mera. Och jag tror också att det här... Det här leder i förlängningen till att... Att, att fler, jag menar, det, det, det var mycket snack inför valet, och precis runt valet, om att ska de ställa upp på massa av där ploj. SVT gjorde något, någon grej om att så här, är det, är det nu partiledarna ska liksom stå och, och bli um, skämtsamma och inte de här folkvalda, um, auktoritära typerna vi är vana vid. Och det här, är ju inte, det här är ju inte som ett DN-reportage, det är inte som en SVT-intervju. Det har inte den tyngden, men det är för den skull så är det ju inte så att de står och gör kabarel. För det är ju det är livsfarligt. Vi måste ju fortfarande se på dem som att vi, de är, att vi har förtroende för dem att kunna styra landet och leda oss framåt. Men, men med det sagt så får det heller inte bli att det bara blir liksom det här tunga, ingrodda, gråa sättet att intervjua. Um, och, och det här, jag skulle jättegärna vilja dra det här vidare, jag skulle jättegärna vilja göra det med någon som till exempel Therese Lindgren som når ut något så otroligt mycket större än vad jag gör. Um, så, och så får vi se. Um, jag, jag tycker det här var superspännande som ett experiment och jag är, jag är supernöjd med det. Enda missen var väl att vi planerade dåligt och inte fick med liksom alla partiledarna. Men det, det, det tar jag på mig helt och fullt. Um, ja, Frågor på det? Kom. I, uh, i efterhand, men har du märkt av någon sån här long tail effekt på de här? att det liksom lever kvaliteten? Ja, men alltså, de, har ju, de har ju fortfarande visningar, folk får ju fortfarande in ja. och titta på dem. Det är ju väldigt fascinerande, det är en jättebra fråga, jag nu önskar jag att jag hade tagit upp det här själv. Um, men, men om du tittar på till exempel en Facebook-film eller en debatt på SVT så dör ju de avvisningsmässigt ganska snabbt. Lyfter jag upp den här spellistan på min första sida igen då kommer jag ju att se att de sticker i, i liksom visningar. Vi, vi, skulle kunna, vi skulle kunna gå in och bara kolla på det, eftersom att det är en väldigt kul fråga. Eh, så går vi in här på min, eh, i studion och så kan vi titta exakt hur det ser ut. Eh, så gör vi så här att vi kollar på videorna. Buffery buff. Ehm, och så ehm, kan vi kolla på hur det ser ut. Om det är så att Jimmie Åkesson-videon till exempel, eftersom jag kan tänka mig att det är den som fortfarande har mest aktivitet, så kan vi ju se här i... Ehm, ja just det, vi måste nog in här i. en ehm, kvar. Man tycker ju att jag borde kunna hantera mitt eget verktyg. Här, ehm, så kan vi se hur det ser ut. Det här är liksom de senaste 28 dagarna så är det ja, 2600 visningar. Det är inte inte skitmycket, men det är 22 000 minuter tittade. Eh, ja, det är, och, ja, de rullar på ändå liksom eh, och det kommer de att fortsätta göra. Och det här är väl ett typiskt Youtube-fenomen liksom Och sen också eftersom att Google äger Youtube och du har sånt eh, tacksamt liksom, i söket så poppar de här upp. Eh, det är ganska mycket sidor som bäddar in de här, vilket också leder till att de lever kvar längre. Men man kan ju hoppas att, ja, att ju mer aktuellt det blir med valet, desto mer kommer de här att visas. Så är det ju. De lever ju längre. Yes? Ja, jag hade en fråga. Jag är lite nyfiken på hur du förhåller dig till liksom, journalister. Det är ju en grupp som pratar om politik. Och sen så finns det ju olika företrädare för partier som då självklart är liksom öppna med vilket parti de röstar på. För du sa du... Har du pratat om vilket parti du röstar på och hur pass medvetna tror du att dina följare är? Det här är ju superviktigt. Jag är ju inte journalist. Och det är ju jätteviktigt. Jag är ju varken kock eller konditor, brukar jag säga när jag håller på med mat. Och jag är ju inte journalist. Jag är inte skolad i att fråga ut folk kring politik. Och det har jag varit ty tydlig med. Jag gjorde en video innan hela den serien gick igång där jag pratade om att jag är bara en helt vanlig medborgare som tycker att det är intressant att se hur landet styrs. Min kunskap om politik är väl som gemene man. Jag ser mig som hyfsat allmänbildad. Men att vara tydlig med det, att det här är inte en politisk utfrågning utan det här är ett samtal mellan en medborgare och en folkvald. Eller ja, ja, de är ju folkvalda allihopa, de är ju partiledare. Ehm. Den är jätteviktig. Och jag försöker absolut inte ta rollen av att vara journalist. Därför att jag, är, jag har inte kravet på mig att vara oberoende. Och hur mycket jag än försöker vara oberoende så kan man, kan man alltid ifrågasätta om jag väger över åt något håll. Och därför har det också varit jättetydligt att för mina tittare förklara liksom innan att det, jag, är, jag är inte journalist, jag har tidigare röstat Moderaterna, jag är inte säker på om jag ska göra det det här valet och det finns liksom inga, inte heller några sponsorer i bakgrunden som är med och påverkar vad jag ska prata om. Liksom. Jag, Timbro sponsrade inte hela den här serien. Eh, det hade ju varit kul i och för sig. Men, eh. Hur, alltså, om du eh, har någon uppfattning om, om följarna liksom förstår det? ja eller inte. Eller, för det tycker jag är någonting När jag pratar med eh, ungdomar om journalistik och Youtube och så alltså. eh, så känns det som att eh, man inte riktigt fattar. Liksom, vad är en ledarsida? Vad är en influencer? Vad är en journalist? Nej, men vi är det gör de inte heller. Ett av vårt tids stora problem är ju att unga idag inte förstår skillnaden mellan till exempel en ledarsida, eller en politisk skribent eller en influencer. Utan de, får ju, de är duktiga på att ifrågasätta källor de är duktiga på att ifrågasätta det de hör. Men de är ju inte skolade kanske, som vi var. Jag, menar, jag läste ju Sala Allehanda och av Läns Tidning för Det var ju det som fanns, om det inte var Land och sjöväderrapporten Men idag får de ju sin media från så många olika håll. Jag tror att vi måste bli mycket bättre på att redan i skolan förklara vad är skillnaden Vem är oberoende och vem är, liksom, mm, är, har, har någon form av agenda? Eh, jag, menar, jag, jag, jag visste ju när jag växte upp att Aftonbladet var sossetidning och Svenskan var liksom borgartidning. Men, men idag finns det ju så mycket liksom, egna aktörer som har extremt starka plattformar. Och, där måste man som förälder bli mycket bättre. men Föräldrar har ett jätteansvar. ett Och vi som media måste bli bättre. Men jag tycker att det är ett jätteproblem att, att, att framförallt unga människor lyssnar på så mycket influencers i, i saker liksom i sakfrågor. Den vi vuxna som går med i grupper på Facebook om kolloidalt silver och tror att det är lösning på all världens problem. Vi kan vara jävligt dumma i huvudet vi också fast vi har gått i skolan i 12 år. Jag menar det är, ju så, det är lätt att säga att barnen inte fattar men jag menar herregud vi börjar ifrågasätta vetenskap, vaccin och allt sånt där och tycker det är helt korser. Så mm, vi kanske allihopa borde bli liksom, bättre. Men när det kommer till sånt här, absolut. Eh, och därför som influencer, så måste man vara supertydlig med vad man har för liksom, agenda. Ja, det blir bara viktigare och viktigare. Så, det har inte bara med politiska frågor att göra. Du, jag noterar, jag ser inte riktigt, står det 100-0 på Gender? <gasps> Det är kul att männen gillar matlagning så pass. Ja. Faktum är att jag har kanske 65-68 av, av mina tittare på Youtube är män. Men det är tvärt, exakt tvärtom på Facebook, att de som följer med där är mer kvinnor. Jag vet inte vad det beror på, och det är inte det att jag gör Grabbarna på Fagerhult-videor. Liksom. Jag tror att... Ja, det är svårt. Det är lite av en nöt att knäcka. Ja, man vill ju ha 50-50, liksom. och framförallt som att Youtube är befolkat av ungefär lika mycket män som kvinnor, så undrar jag lite vad jag gör för fel. Men jag är heller inte... Vad heter han, Ingrosso? Nu sprack det skämtet. Lite så. Mm. Kan vara ganska mycket tech också. Så där. Ja, men det är väl så. Och sen så snubbe som står och lagar mat och gillar att grilla och, och kolla på Therese Lindgren till exempel. Hon gör inte så här superkönsstyrda videos, men hon har extremt mycket mer kvinnor än män som kollar. Det är också den enda jämförelsen jag tänker göra med henne. Jag menar, hon, är ju den, hon är ju liksom eh, våran husgud. Lite så. Vad eh, finns det för... Alltså, vad ser du att du har eh, vunnit? och vad kanske du har förlorat? Jag fick ju stå här. <laughs> Nej, men vunnit på det. Ja, men alltså för mig så blir det ju självklart en, en, ett bevis på att jag är en seriös aktör, att de tar sig tid under en val, valrörelse och kommer på besök. Det går inte. Det är ju en i hatten. Det går inte. Jag, jag hade lite hybris där när jag, fick, när jag liksom kom hem och bara att Annie Lööf ska komma hit”. Menar, hur, hon måste ju mycket som helst göra. Hon kommer till Uppsala och ska snacka mat. Det är ju liksom... Ja, den var man ju ganska hög på ett bra tag. Och sen, var det liksom, och sen kommer nästa och sen kommer nästa. Det är ju jättekul. Vad jag har förlorat på det, det vet jag egentligen inte riktigt. Det är klart att det alltid alienerar sig med någon som tycker att man är dum i huvudet som, som tog dit Åkesson eller någon som tycker att man är dum i huvudet som tog dit Sjöstedt. Men, det spelar ju ingen roll om man hela tiden ska stryka alla med hår, så Då står man ju där någon form av då kan man göra slime-recept liksom hela dagarna. Om man inte liksom vågar väcka debatt eller vågar väcka tanke, då fan, vad lämnar man efter sig för, liksom för arv då? Det är ju absolut ingenting. Så jag tror att man ska inte vara så rädd för att, att, att offra någonting på demokratins altare. Ja, förlåt, det var ju jävligt pretentiöst. Ja. Var det någonting som hände som du inte hade räknat med? Som du blev förvånad över? Nej, jag trodde inte jag skulle få så mycket tittare. Jag trodde, jag trodde inte att det skulle vara så många som tyckte det var intressant. Och jag trodde jag skulle få mycket mera hat för det. För att det, var, det är så jäkla infekterat. Eh, och det var ju flera. Men SVT gjorde ju den där artikeln om att de tyckte att det var liksom pajaserier. Och Det var ju några som, också som tyckte att det här partiledarna ska ta sig tid med, men det ska man ha sig ganska snabbt. Jag har ju bara nämnt det två gånger nu, Men jag kan inte ha tagit åt mig så mycket av det. Men, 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 men jag trodde inte att det skulle vara så mycket unga tittare som tyckte det var intressant. Det var lite av en chanstagning, och det är ju egentligen det allra roligaste. Liksom. Vi tycker i alla fall att det var vansinnigt kul att du gjorde det. Vi ser fram emot nästa val och ser vilka du kan komma och bjuda in då. Och tack för att du tog dig tid Johan. Tack så jättemycket. Tacka.